Ja, snyggt. Ja, bra. Ja, bra. Snyggt. Ja, duktig. Ja. Ja. Snyggt, Magic. Bra. Sätt dig. Ja. Snyggt, bra. Ja! Jätteduktig kille. Snyggt! Bravo! Ja! Upp! Sätt dig! Bra! Snyggt! Kör det hela tiden, va? Varsågod! Sätt dig! Bra! Bra! Back! Back, sit. Bra. Ja, snyggt. Bra. Snyggt. Bra, duktig kille. Bra, titta. Ja, bra, snyggt. Jättebra! Magi, Magi, kom. Back. Magi. Magi, kom. Backa. Och sitt. Tack. Duktig. Titta. Nej, jag fuskar du, kom. Sätt dig. Sätt dig. Titta. Ja, precis där. Snyggt. Ja. Ja, men här är en till. Jättebra killen. Sitt. Ja. Varsågod. Sätt dig. Snyggt! Se att du tänker! Ja! Ja! Duktig! Titta! Bra! Snyggt! Jättebra, Magic! Duktig kille! Back! Och sätt dig! Bra! Titta! Ja! Bra! Duktig! Ja! Snyggt! Bara ett par gånger till, okej? Okay? Titta! Ja! Bra, Magic! Titta! Jag fick din munnen. Ja. Snyggt! Titta! Nu är du bakom dig. Där. Sätt dig. Back. Bra. Ups. Man aldrig får dig hamna bak. Sätt dig där borta. Sätt dig. Bra. Titta. Bra. Snyggt. Titta. Bra. Duktig. Oh, what do you call?